Argentinskan Marisol Misenta, mer känd som Isol, belönades med Almapriset, litteraturpriset till Astrid Lindgrens minne, 2013. Och sen tidigare så finns 5 av hennes böcker på svenska och nu har den 6:e kommit. Hur ska det gå för Toribio? Och där möter vi lille Toribio som är 2,5 och ställer till det för sina föräldrar. Han sover inte på nätterna, han vill inte tvätta håret, inte äta mat, inte sitta på pottan. Kort sagt, han är i värsta trotsåldern och vill absolut ingenting som hans föräldrar vill. De hårt prövade föräldrarna, de drömmer om att Toribio ska ändra sig. En dag ser de en annons i tidningen. En fru Meridien kan lösa alla problem med hjälp av naturliga läkemedel. De tar sig dit och köper något som fru Meridien försäkrar ska hjälpa. Förväntansfulla så provar de medlet en kväll. Men på morgonen har Toribio förvandlats till en katt. Plötsligt gör han allt det föräldrarna har velat att han ska göra. Men han är katt, inte deras lilla pojke mer. Och där slutar berättelsen. Här finns lärdomar att dra för både liten och stor och mycket att diskutera kring. Emma Adbåge är en helt fantastisk bilderbokskapare med en fantastisk känsla för barns sätt att se världen. Och hon går från klarhet till klarhet. Förra året kom de 2 suveräna böckerna De som bestämmer, om vikten att sätta ner foten mot barn som hela tiden ska ta kommandot. Och Gropen som handlar om att barn och vuxna sällan har samma uppfattningar om vad som är en lämplig lekplats. Hennes senaste bok, Slottet, handlar om ett barn som ska gå på födelsedagskalas hos kompisen Frej. Och barnet har valt ut en present, ett leksaksslott som är rött och fint. Själv har det ett grönt slott. Men nu känns det plötsligt som om det röda är finare. Och då inställer sig frågan, vill man verkligen ge bort det? Kan inte Frej få det gröna istället? Mamma säger nej förstås och iväg till kalaset bär det. Men när det är dags för paketöppning så visar det sig att Frej mycket hellre hade velat ha ett grönt slott. Och plötsligt känns det mycket bättre att vara ägare till just ett sånt. Den litauiska illustratören och författaren Monika Vaičenavičienė är delvis utbildad vid Valand och Konstfack i Stockholm. Vad är en flod är hennes första bilderbok och den är både vacker, poetisk och informativ. Den tar avstamp i en flickas utflykt till en flod tillsammans med sin mormor. Och när flickan frågar vad en flod är så svarar mormoden och berättar poetiskt om alla olika funktioner floden har. Varje uppslag har en sorts rubrik som alla börjar med En flod är. Och den utvecklar sen mormoden. Rubriken En flod är ett hem blir ett uppslag där Vaičenavičienė beskriver alla djur och varelser som finns vid och i floden. En flod är energi berättar om hur vattenkraft blir till energi i bland annat Sydamerika. Det här är en bilderbok som på samma gång lyckas vara poetisk, informativ och överraskande. En idealbok att njuta av tillsammans med en liten, vetgirig person.